Jag gör det själv. Jag gör det själv. Nu får de här simma tillbaka ut i långkorn här. Ja, precis där. Där. Så får de här komma tillbaka om några år när vi har restaurerat färdigt deras lekområden här. Simma iväg. Det är vackert. Släppa dig först och lämna efter upp. Så. Hej då, lilla vännen.